Hej alla, idag sitter vi på en ny video här på min kanal. Och som ni ser, vi ska kolla lite på YouTube. Detta är en reaktionsvideo. Det är reaktionsvideo 2. Och det här är reagera på spöken. Som jag sa, om jag fick 5 likes tror det var, så skulle vi kolla på reaktionsvideo på spöken. Och vi har nått målet, så nu ska vi kolla igenom detta och se. Alltså, jag kollar på detta ganska, alltså jag brukar ju kolla. Jag tycker detta är asspännande med allting. Jag vet inte vad jag ska tro på, om jag ska tro att det är sant eller inte liksom. Fast alltså jag tror på det, fast jag tror inte på det. Alltså det är svårt att förklara. Fast jag tycker vi kör. Vissa då tror att det finns ett liv efter döden, andra inte. Vissa tror att ens själ kan stanna kvar på jorden efter våra kroppar har förmultnat, medan andra tycker att det är helt otänkbart. Oavsett om du tror på spöken eller inte, så ska jag nu visa er 10 klipp där det sägs att spöken har fångats på film. Jag försöker inte få någon att ändra uppfattning om vad som händer efter våra kroppar gett upp, eller bevisa något för er. Allt ni ser i denna video är för er själva att avgöra om det är äkta eller inte. I alla fall, släck ljuset, höj ljudet och slappna av, för här kommer 10 spöken fångade på film. Nummer 10. I denna videon ser vi en man som ser ut att jobba på platsen. Han är klädd i uniform, så troligen är han en väktare. En skepnad rör sig mot mannen, något som kameramannen verkar få syn på. Efter att skepnaden har gått in i mannen vänder han sig emot den som filmar, som om han tror att han gjorde något emot honom. Det där ser ju ut som att vara fake. För det där är ju ganska bara enkelt. Det är mörkt överallt. Vem filmar ens? Vem filmar? Det är lite, alltså jag tror det inte, alltså vem filmar? Nummer 9. I denna videon ser vi bilderna från en övervakningskamera. En man kommer körandes på sin motorcykel och ser en skepnad mitt i vägen som försvinner innan han har hunnit stanna. Medan han står parkerad dyker vålan upp igen och han flyr för sitt liv. Jag skulle blivit asrädd, jag skulle freakat ur. Som sticker upp här. Det borde, alltså det är kanske typ att han sticker upp. Nummer 8. Detta är inspelat någonstans i Asien, där en man hittar ett övergivet hus längs en väg. Mannen verkar inte alltför intresserad av huset. Vad han inte märkte är hur en svart figur rör sig ner för trappan medan han filmar. Och han väljer istället att fortsätta sin promenad. Alltså det där, det ser ju bara ut som typ... Alltså, den där... Nej, den såg inte så himla... Nummer 7. De här bilderna fångades av en övervakningskamera som hade satts upp i en mans trädgård.
Inbrotten hade ökat i området, men istället för att fånga inbrottstjuvar på film tog kameran upp något helt annat. Kanske något mer skrämmande. Nummer 6. En brand bröt ut hos en familj någonstans i staterna. De två ungdomarna som hade varit i huset konstaterade att de var själva där inne. Men i fönstret kan man se något mänskligt eller spöklikt. Alltså, det var ju alla fall inget fel på den. Liksom, de filmar ju att det var en brand. Så ser de en skugga inne. Det var i alla fall verkligen än de andra klippen. Nummer 5. Ett par ute i skogen för att pojkvännen vill att flickvännen ska komma över sin rädsla för mörkret. Det är mitt i natten och kvinnan verkar livrädd. Men kvinnan hör något i skogen. Pojkvännen är skeptisk tills kvinnan skriker och båda ser något. Mannen ber sig djupare in för att undersöka. Han vet inte vad som lurar där inne. Nummer 4. En man ligger och sover i sin säng. Det är lite luddigt var mannen befinner sig. Tanken på övervakningskameran. Men bakom mannen visar sig en skugga. Som förenas sedan med mannen.
Han verkar obekväm av beröringen och vänder på sig. Nummer 3. Ett gäng spökjägare undersöker ett hemsökt hus. Det har tagit en paus, men lämnar kameran på. I trappan ser de ett spöke visa sig. Kolla noga. Nummer 2. I den här sista videon vill jag visa er hur poltergeistaktivitet kan se ut. Poltergeist är oftast mer aggressiv än andra spöken. Så han poltergeist? Har ingen. Så hör ni något kras mitt i natten? Vem vet? Du kanske är hemsökt. Innan jag visar er det sista klippet vill jag bara be er att följa mig på Instagram. Och om ni ännu inte prenumererar på Hemsökt Sverige så rekommenderar jag att ni gör det. På kanalen finns det massa läskigheter från creepypasta, topplistor och när vi besöker övergivna platser. Jag ska inte dra ut på detta något mer nu. Så nu kör vi. Nummer 1. Detta är en väldigt gammal video, men väldigt hemsk. En far med sin son går in i ett övergivet hus. Där en hemsk man avled. Det ryktas om i staden där de bor att huset är hemsökt. Se själva och avgör. Alltså, jag tyckte det var creepy för att jag är sån som tycker allting läskigt om spöken, fast jag tycker det är spännande och läskigt på samma gång. Så, så ni förstår, hoppas jag. Fast jag hoppas att ni gillar den här videon. Ni kan även kommentera, gilla, kommentera, dela, prenumerera på kanalen om vi når 10 likes. Om vi når 10 likes så kommer vi bara se om vi kan
göra en till sån här spökvideo på kanalen. Reaktionsvideo då. Så hoppas att ni gillar den. Så syns vi i nästa video.